Här kommer en hälsning ifrån en tämligen nöjd 8-åring. Nytt gevär, levererat av Sportech. Är du glad? Mm, jättenöjd. Håller vi på att skjuta nere i källaren. Det var byggt ihop en liten bana. Och så har vi elektroniska hjälpmedel så vi kan se vad vi har skjutit för någonting. Hur nöjd är du då? Väldigt! Tack för god service. Hej då!